blinkar det. Rött, det är aldrig bra. Grön ska man vara, eller är jag röd? Det har jag ingen aning om, för jag var färgblind. Men mamma säger att han är grön, så det är bra. Hel dag på isen. Fantastiskt kul. Alltså, man blir verkligen som barn igen. Det är som på julafton, man får öppna jättemycket hårda paket. Kanondag. Helt kanon. Helt strøket. Så nå ska jag bli svensk. Du ska bli svensk. Flytta till Årjäng, Töcksfors kommun. Årjängs kommun, det är väldigt viktigt. Töcksfors har ingen kommun. Beklagar, Årjängs kommun. Bara leva på köttbullar och iskörning hela vintern. Det är så underbart där. Det ser som det är trixet. I think you're gonna move to Sweden too eventually. Yeah, I'm just gonna bring my ice beater from home. Got a BMW. E36. Yeah. Yep. Life's much better here. Way better. We're not going back to Ireland. No. You can stay. Yeah. It's okay you for me. Party harder. You drink harder. You drive harder. Everything's harder. And your E36 will blend in. Yeah, exactly. Sure. Yeah. Or an A Supra. Yeah. Whichever this is one. Good. This car's okay, and he can kind of drive too. So. Not always. That's for sure. So this. That's the crazy thing about the ice. You never really know what's going to happen, and you can't really always see, and the track changes all the time. It's great practice. So I think this is underrated. I think this is what every drifter in the world should do winter time. So I think we'll set up. It's really unpredictable when you're behind someone. Like. Yeah. It's no, that was awesome. Let's do it all again tomorrow. Yeah. Banan var ju väldigt snabb här då. Det är väldigt väldigt rask, så för mig så är det lite sån uvant, för det här är en sugesbil med original girkasse, så han går lite tungt i trean. Men det var helt konge. Och nu har vi massa olika bilar då, från 150 hästar till 400 hästar, så det är du finner alltid någon att köra med. Jo då, så är det. Och det som är så kul här är att alla dere vet vad det vad som gäller, ikk sant? Till
till en som inte kan någon bil så ser han bara massa bulka bilar. Men för oss som vet vad det går I och ser du lite närmare så är det alla bilarna har värsting, badass VRC-hjul. Det är liksom alla de viktiga tingen på ställ då. Så det är dritkult att vara samman med likasinnade då. Och väldigt kul att du ville komma hit och åka med oss. Tack för gästfriheten. Ja, Angel Konge. Kanon. Vi ses nästa gång. Det gör vi. Ja, så bra. Jag tror vi Nej. Hur är det möjligt? Det är helt att jag kan på film bara. Hur är det möjligt? Glad I got that on camera. Did you get it? I got that. Oh. Good job, Josh. Came all the way forward. Top everything. I don't think I'm gonna be towing. Who's this me? One more time. Oh my god. Anybody else wanna try? Kärlekskyss av Asbe. Nej. Jo. Ja, vad mysigt. Ja. Och så har vi kört sen lite drivhaks där. Ja. Ja. Det här blir det. Ja. Så kan det gå. Ja. Men det fixar ju du. Ja, visst. Så kör vi sen en till. Alltså en till? Ja. Är det paj nu? Ja. Det var inget kul då, men du tar dig hem eller? Japp, svetsstift vet du. Ja, det är bra det. Äter drivaxlar. Det gör det. Kanske skulle du kasta på en riktig drift. Det är ju ändå en isbil. Ja, precis. Jag menar, då måste man ju ha lite riktning i sånt. Ja. Är det kallt detta? Ja, lite myggfritt så. Myggfritt är det. Ja, för det är så mycket snö bak. Men du, jag tog med motorsaga.
motorsåga. Ja, så det är bara ett fyrkantigt hull. Ja, bara sänker lite. Det är just likväl, det är ingen roll. Jajamän! Vad gör ni här? Vi är på picknick. Picknick, ja. We're hiking. Det är bra. Sitter ni fast eller? Ja. Jag sa det till Joakim då, att jag tog med en motorsaga. Ja. Så gör vi lite ett så. Isen, alltså plupp, så är det. Så tar vi bara denna. Nu är det bara att öppna lukan. Så drar vi bara i snoren. Törs aldrig. Nej. Ja, för det är en liten gummibåt den här då. Det är gummibåt. Eller gummikruiseskip för 8 personer. Alltså ett cruiseskip till och med. Ja, men. Här är det lugnt. Den här bilen är absolut bäst att dra framåt. Ja, det är klart. Jag stod här framme. Ja. Så backade jag. Jaha. Så fick jag tydligen lite stor fatt. Det var ju dumt. Ja. Vad gör vi? Jo, vi ska dra loss Vågårds bil. Sen ska vi åka hem. Så jag är rätt nöjd för idag. Är du nöjd? Jajamän. Alltiders. Vi ses snart igen. Vad grejer som vi ska dra i här sen då? Vi kan börja där inte höger. Då har vi en handbroms här. Mm. Den drar in en vill ha stöpp på bakhjulen. Även växels bak. Över ratten. Och så längst till höger har vi en gaspedal. I mitten har vi en bromspedal. Och till vänster har vi en kopplingspedal. Och här är nyckeln. Och full patte på fläkten. Och där stoppar man bilen då. Mm.